Hallå där, välkommen till kanalen. Ja, idag tar vi en uppdatering på Järbo, robotgräsklipparen här. Funkar ju jättebra. Inga som helst bekymmer. Men jag har en granne som har lite bekymmer. Han jobbar ju borta väldigt mycket på veckorna och hinner inte klippa gräsmattan. Han bor där borta. Och jag erbjöd mig faktiskt att klippa gräsens. Det har man ju inte gjort om man har behövt gå dit och skött om den. Men Järmo kan ju faktiskt gå dit. Så jag har satt upp några varningsskyltar. Jag kan ta det när jag går över. Men om vi ska snacka lite Järbo här då. Så är ju det plattan. Det är en laddningsplatta. Så han funkar ju som det är trådlös laddning på den. Så det är ingenting som man ska trycka sig mot några kontakter eller sånt där. Så han är ganska säker på just laddning. Så det är jättebra. Det jag har fått gjort på han, det var det att, ni ser ju här, den här gården innehåller ju en hel del sten. Här är bara transportsträcka, så här klipper han inte så mycket. Men jag har ju någon sten som sticker upp på gården. Och den har jag gått över hur många gånger som helst. Men helt plötsligt så tyckte han att det var dags att sätta ner knivarna rejält i sten. Så att de här plastskivorna, ena plastskivan gick sönder. Så det var ju lite tråkigt. Och ni kan ju titta på den filmen. För jag bytte ju precis för någon dag sedan. Så går jag över till Magnus och surrar med han. För jag har varit där och mätt upp området. Och det enda jag har kvar där nu är att sätta sådana här no-go-zoner. Så att det finns några ställen som man inte vill att han ska klippa på. Men titta på filmen på bytet så ser du. Ja, sådana här diskar är ju bra att ha några extra faktiskt. För ibland så, när man i alla fall har en gård som vi har, så kan det ju hända en olycka att han tar i en sten. Nu har jag gått över där minst 20 gånger och det har aldrig blivit så här. Och så helt plötsligt så small det. Och då kan man ju köpa de färdiga i stort sett. Det är bara att skriva på knivarna. Så att de här är nog bra om man har några stycken. I alla fall om man bor på landet och inte har så bra trädgård. Och vart beställer man de här då? Jo, jag beställde ju på Roboservice heter det i Sverige. De hade ju så att man kunde köpa. Så jag beställde där och betalade och allting. Och det är en månad sedan. Och de har inte kommit än. Beställde jag direkt från Järbo. Och då kom det på, det tog ju fyra dagar tror jag. Så att det är bra att handla direkt. Det är väl troligtvis sån här dropshipping de använder. Och då får man ju nya skruvar och allting. Så att då är det bara att skruva fast dem. Så att då blir det ju fräscht. Även nya skruvar på knivarna blir det. Och de här knivarna är ju vändbara så att de är sylvassa. Så att när man har kört ett tag så kan man vända dem om man vill det. Det är så enkelt att byta platta, så egentligen skulle man ju ha 2 plattor som man renoverar upp de plattorna som man skruvar av så de är färdiga. Så det går fortast. Tanken är att Järbo ska komma här efter mig nu då. Jag har gjort upp en bana här som man ska gå på. Sen ska han transporteras där jag är. Här är skyltarna. Intressanta. Kan man ta QR-koden där så får man läsa mer om Järbo. Men här är jag tänkt att gå.
tänkte jag att han får gå över vägen på halva vägen ungefär här. Så det blir bra. Vi kör inte så fort här heller. Hallå! Tjenare Magnus! Tjena, tjena! Tjena, allt bra? Jo då, men det är det. Det är sommar. Varmt och fint och Ja. man har inte semester, men det är fint ändå. Ja. Och det är därför jag är här. Att du inte har semester. För du är ju borta och jobbar rätt Ja. så mycket. Jag är borta och jag blir inte hemma mer än på helgerna. Nej, och då vill du att jag ska hjälpa till med gräsmattan. Ja, det vore ju en riktigt frän och häftig grej, för att det är som sagt, det är ju där att det växer och knakar i som bara den. Ja, men då är det tur att jag har Jarbo. För jag tror inte jag har åkt hit och klippt åkgräsklipparen. Nej, nej, det blir en annan sak där. Ja. Nej men du, vi har ju varit här och gjort i ordning bro och grejer här borta. Så att, och satt upp skyltar. För att de ska ju gå över vägen. Men den är inte som inte trafikerad så mycket den här vägen. Så att det ska väl inte vara något problem. Nej, det känns väl som att det är. Och sen har vi satt riktiga skyltar nu, så det borde ju inte vara något. Nej visst, och vi ska gå dit när vi ska kalla på honom nu snart. Så ska vi sätta igång den. Och då har jag gjort en arbetsplan här. Jajamän. Och den heter Guldgruvan. Ja. Ja, det... För det är där vi ska tjäna pengar. Ja. Nej men så att vi kallar väl hit den sådär. Men sen ska vi lägga han på schema. Då kommer han ju gå. Ja, då går han ju hit när vi är borta och jobbar. Men nu är han på väg. Jarmo. Guldgruvan. Och så är det hur stort området är som man ska klippa. Ja, jäklar. Ja. Och sen är det ju olika klippningslägen som man har. Det här står 3 timmar och 47 minuter. Men jag vet inte om det är bättre att han går runt här. För nu går han fram och tillbaka. Så klipper gräsmattan som normalt sett. Men det kan man ju se efter någon gång sådär. Hur man vill att han ska gå. Ja. Men ska vi kan gå och kika där vi kommer. Vid bron, om man prickar på. Ja, man klarar av bron. Ja, den är ju stadigt byggd, så att vi får väl hoppas att det går för han att komma över. Ja, exakt. Och då är tanken att han ska gå på, när han är på väg hem då ska han gå halva sträckan på din sida. Sen kommer han gå över mitt emellan här någonstans. Jajamän. Och så där brosidan är, så kommer han gå på våran sida så att säga. Det är tanken. Men som sagt vi ska ju även göra de här no-go-zonerna. Det hade varit en rejäl bro i alla fall. Ja, den vart ramp till och med. Så att det... Ja, men sådär. Nu ska vi se om man klarar att gå över bron. Jag har ju kört den några gånger förut. I tomkörningar, då har det gått bra. Men nu när det är skarpt läge får vi se hur det verkar. Oj. Men det gick. Ja. Men nu är det tanken då att han ska gå på den här sidan tills han kommer ungefär halvvägs. Sen ska han gå över. Kanske lite längre. Nu skyndar han sig över. Det är här han blottar sig om man säger så. Jo. Men det är väl ingen större fara förhoppningsvis. Nej, han hade en väldigt rak linje över och håller kanten väldigt fin. Jag vet faktiskt inte vart han börjar klippa faktiskt. Det kan jag kanske se här. Kartan. Kan man ju följa han. Då kommer han ju att gå där uppe.
Så uppe i hörnet kommer han börja klippa. Åh, jäklar. Den gröna pricken där. Mm. Men, Hör man när han sätter igång och kör? ja, man hör lite grann, men det är inte sån... Ja, den är inte så högljudd, just bladen. Nej. Men du ser, han är som... Lamporna är tänd, så att han syns ju bra. Även om man inte ska köra den i mörker så är det ju som inga problem för. Men vi ska ju lägga in några no-go-zoner. Nu börjar han på klipper då. Ja. Så att nu kan man ju få sputt på dem när man står och tittar på en robotgräsklippare. Hur han tänker. Ja. Men jag tänker, man vill ju inte att han ska hoppa över den där Nej, det är väl onödigt. sten. Så att jag tycker att vi pausar här och så lägger vi in no-go-zon på en. Nu ska vi se här. Måste vi avsluta det där, tror jag. Och så får vi redigera karta. Och så tar vi skapa no-go-zon. Och då vill man dra. Då ska man ju köra fram Jarmo till den platsen han ska undvika liksom. Ja, exakt. Så här har vi en bra grej. Då kan vi ta där då till exempel. Trycker vi start. Här kan man ju dra en mall också. Att man gör en rund cirkel bara. Okej, ja. Men nu kör vi väl så tajt vi kan. Tänker jag. Yes. Så, då hade vi en punkt. Men vi hade nog fler som vi skulle ta. Mm. Så vi kör dem på en gång tycker jag. I gave you my truck keys, my heart and my time. You gave me excuses and crossed every line. You said you were busy out with your friend, but girl, in my town, that's the start of the end. Now you're blowing up my phone, saying, baby, please come home. But I burned that bridge, can't you tell? You can go, yeah, you know where. Take your lies in that bleach blonde hair. Spin your stories, I don't care. Pack your bags, I won't be there. You can go, yeah, take that self and kindly go. Fuck yourself with a smile from someone else. Ja, nej, men så nu är det väl bara att låta han få gå tillbaka till startpunkten och sen är det väl bara att låta han börja klippa. Ja. Så där, nu har jag hittat tillbaka till ursprungspunkten där han vill börja. Så att, ja, nu får han väl klippa på här och får vi se vad som händer. Och som sagt var, robotgräsklippare, de ska ju klippa ofta. Så att man kanske, det finns ju alltid något jävla litet spår som man missar. Och sen har jag inte kollat inställningarna riktigt än heller. Utan man får se hur han klipper och så får man gå ut därifrån så att säga. Efter, ja. Alltså med de här. Och nu har jag ställt in den på en smart sväng. Ja. Så nu går han ju. Det där tror jag ska ställa om. Att han gör en U-sväng. Han klipper mycket fortare då. Okej, ja. För nu är det ju för att han inte ska gnössa sönder gräsmattan precis där. Jaha, okej. Ja. Men det är det att hela tiden, varenda gång man har när han går ett sånt här schema, då flyttar han sig. Alltså han går inte samma spår varje gång, utan han flyttar sig med någon grad varje gång så att säga. Och sen är det när han kommer till en kant så här där vi har gått, då går han inte ut heller
i första varvet, utan den klippningen gör han sen. Okej. Han går runt hela marken så att säga. Han tar det som ett sista varv Ja. nästan, att han Precis. ringer in. Så att det är att man kan ju tro att, ja men som här, att varför går han inte ända ut hit? Men det är det att den rutten gör han det sista han gör. Jäklar. Men jag tror att det ska slå om han så att han inte, för det tar ju lite längre tid när han gör de här smartsvängarna. Och då kan man ju ha nollsväng, man kan ha ö-sväng och ja, hur som. Så att det är bara att vänta och mysa och på, vet du. Ja, man får sätta sig i solen och titta på honom och Ja, se. men som sagt, för ibland så kan man ju tänka när man ser en robotgräsklippare som klipper att ja, vad fan håller han på med nu? Ja, Men det blir bra till slut. ja, Precis. jo men det blir det. Det är alltså, sen när han har klippt några gånger så där så är det ganska... Det märks ju bara nu på det här som är klippt här. Ja, Vilken jäkla skillnad. och nu kommer jag inte ihåg vad vi ställde han på. För man kan ju ställa han på... ja. Höjden och så. Ja, exakt. Så att, men det där, de här smartsvängarna blir man ju som... Fundersam på. Det är jävla fram och tillbaks. Men det är för att minska slitaget på gräsmattan. Ja, nej men du, fan han får klippa på lite den här och kan vi väl ta en liten avcheck senare ikväll för att se hur långt han har hunnit. Ja. Men som sagt jag tror att jag ska försöka ställa om han så att han gör en annan typ av sväng. För det är därför det tar sån tid också när han håller på sådär. Det tar ju en 20-30 sekunder när han svänger. Jo, och som sagt det blir väl det där att går han där och sen ska han gå tillbaka hit. Det blir transportsträcka och det som... Det blir det. Men alltså det funkar nog bra det där. Ja, men jag tycker de spåren han går så är det ju som en golfgreen nästan. Ja. Det blir jäkla skillnad. Sen är det ju som första klippningen också det här. Så att, man kommer ju se lite skillnad när den har fått gå upp någon gång. Ja, men för man tycker på det, gräsklipparen har klippt men nu som har varit som den är. Men man tycker när den går så ser det liksom ut direkt att det blir så jäkla bra. Ja. Ja, det blir några tofsar här och där när man kör de här no-go-zonerna. Men ja, det är... men det ska man inte vara för någonting att göra. Ja, exakt. Nej, men det är ju snabbt att gå på med en röj så, eller en trimmer eller någonting också. På sånt där. Men ja. Kanoners. Nej, men vi kollar till den här lite senare. Får se hur han har skött sig. Ja. Det blir bra. Det blir kanon. Sen är det bara hem och fakturera för mig. Jajamän, det blir det. Får bli på någon fredag kväll. Kan bli. Så är det ju. Då är man ju kaxig. Ja.